2019 så var vi, Ebbe och jag och vår son August, på semester på Åland. Vi seglade runt och vi var förbi Degerby. Och vi hade i lång tid pratat om att vi skulle starta eget. Och vi har pratat om att om vi skulle starta eget idag så skulle vi starta på Åland. För att här är det nära till allt, det är lätt att få hjälp också. Och vi såg möjligheten att starta företag här. Vi ser ju inte oss själva som krögare eller hotellägare. Vi försöker bara skapa och realisera en dröm som vi har haft om det här gemensamma samarbetet mellan mig och Ebbe och de här företagsdrömmarna om att driva någonting eget. Vi hade ju visionen om att vi ville skapa ett ställe som ålänningarna är stolta över, som man gärna vill visa fram, som på något sätt kan bli också ett landmärke, att det här finns ute i Ålands skärgård i Degerby. Och ett ställe dit man vill komma och fira. Vi vill gärna skapa utrymme för de här minnesvärda dagarna. Och att få vara en del av det och få lägga hus till, eller vad man ska säga, det ger ju en otrolig energi tillbaka. Så vi ville skapa en plats var många vill komma tillbaka och trivas här tillsammans med oss. Ebbe var ju kvar i Danmark när jag var och tittade på Karlsruhe första gången. Och jag ringde till honom och sa, du måste ta tåget upp till Stockholm och komma till Åland till helgen. För jag tror att vi har hittat rätt nu. Och jag var lite nervös när jag skulle berätta att förutom då att det kommer en dansk från Köpenhamn som ska flytta till Åland, att han sen också ska ut till Ålands skärgård. Och Ebbe var kanske först lite så skeptisk till att det var en halvtimmes färgtur bort från fasta Åland och sådär. Men direkt efter första besöket så kände han också att det här var stället där vi skulle förverkliga företagsdrömmen. Och han kände också att i det stora hela så är Åland mer eller mindre en stor skärgård. Så den här sista halvtimmen gjorde inte så stor skillnad. Så Karlsruhe är en tidsresa tillbaka till tidigt 1900-tal. Själva byggnaden och huset Karlsruhe är ju också från 1912. Så miljön här passar ju utmärkt till konceptet. Ett klassiskt badhotell är vi inte så bekanta med här hemma. Men i Danmark så är det väldigt stort, och det var väldigt stort omkring sekelskiftet, tidigt 1900-tal. Och folk får ju från storstäderna och flydde ut till kusten. Och det var den här närheten till vattnet och till badet som var hela grejen. Det första vi sa till varandra, det var att vi ska bevara det här huset. Det här huset har så mycket karaktär, det har så mycket historia, det har så mycket känsla. Så det viktigaste för oss, det var att huset skulle få stå kvar och leva i mer eller mindre den form som den hade från början, men i 100 år till och på ett mer hållbart sätt och på ett sätt som man kan driva turistisk verksamhet idag. Allting är original, allting är bevarat. Så när vi började riva så plockade vi ner allting, gjorde en stor karta, markera vart hör det. Och sen har det varit förvarat tills man kom då i slutskede och det skulle plockas tillbaka upp igen. Och då har det förstås blivit slipat och målat, men varenda gardinstång och fönster, handtag, allting har fått komma tillbaka där var det satt när vi kom in. Jag tror att många idag blir attraherade också av företag som är mer så här purpose-driven än profit-driven kanske. Att man söker ett ställe där man får mer än mat i magen och mer än en säng att sova i. Man får en upplevelse, man får en historia. Och just det här med att vi har tagit vara på det här gamla huset som var i ganska dåligt skick när vi tog hand om det. Och att vi har gett ett nytt liv. Och att det finns en så spännande historia med entreprenören och skeppsredaren Carl Helin, som för många ålänningar och många andra var ganska anonym. Det är inte så många som tänkte på att Degerby var liksom centrum på Åland för över 100 år sedan, och hur han då bedrev olika rederier och handelsbutiker här i Degerby. Och många gillar att bli en del av den historien, få ta del av det, men också få ta del av vår dansk-åländska historia som Ebbe och jag bygger på, och få bli introducerad till hela badhotellskonceptet. Åland har ju attraktionskraft på många olika sätt. Det ena är ju att man försöker jobba väldigt mycket för de som ska bo och leva här. Gör det attraktivt. Och det är ju med bra skolor, bra dagis, bra sjukvård och så vidare. Sen försöker vi ju locka turister. Och det är vi ju många som med gemensamma krafter gör en stor skillnad för att man ska se och komma och uppleva Åland och allt det som Åland har att erbjuda.
Och sen för företag, så ett hållbart och ett utvecklande Åland behöver också nya företag som vill locka hit arbetskraft. Jag tycker att alla de 3 ingredienserna finns här och det är något man jobbar på och vill jobba mera med. Så det är jätteroligt, och det är jätteroligt att se också att det är många utifrån som vill komma till Åland och jobba, och sen är det ofta många som blir kvar. Så det är jätteroligt. Ja, men jag tror ju att alla vi som individer kan göra en liten skillnad, och tillsammans så blir det en stor skillnad på sikt. Så det är att man tar aktiva val om att endast ha möbler som är liksom second hand. Vi har ju danska designstolar som är från 50-talet som är restaurerade. Att man tänker på var man handlar in ifrån och jobbar mycket med återbruk och hållbarhet. Det tror jag också lockar och inspirerar och får andra att tänka, men så kan man göra och det kan vi testa på. Så det kan ju få en sån här ringeffekt att flera har lust att pröva på olika saker. Allt från kompostering till bergvärme till vintagemöbler. Ja, men att både bo och driva företag i Degerby är helt fantastiskt. Det är ju ett litet samhälle. Alla känner varandra. Man vill gärna hjälpa till. Och Åland i sig själv är ju ett litet så här sammansvetsat samhälle. Men det blir ännu mer tydligt när man kanske kommer ut till en skärgårdskommun. Så här finns man för varandra.